It's dating time! För någon vecka sedan så körde vi ett spel som heter Dating Simulator. Ett spel som går ut på att man ska hitta sin sanna kärlek. Det gick jättedåligt. Men nu är vi tillbaka. Det finns fortfarande massor av saker att testa i det här spelet. Men framförallt så ska vi få se ifall vår hjälte, Gulken, kan hitta sin livs kärlek. Nu kör vi! Här är vi då i spelet. Här är vårt hem, som ni minns. Vi har en soffa. Vi har en fåtölj och vi har en säng. Spelet går ut på så här. Man klickar på tab så får man upp så här finder. Och här så kan man matcha folk. För att få en date så måste man våga put yourself out there. Vi får se här. Det där är en zombie. Så kanske nej. Gabriella, 42 år. Perfekt, inte en zombie. Det är allt jag kräver. Det är allt Gulken vill ha. Lydia, så är jag en zombie? Nej. Vi har inte fått en match än. Vi måste vänta. Så ni ser där nere till vänster. Så ser ni att vi är både hungriga, smutsiga och vårt hjärta där i hörnet är också tomt. Ifall vi fyller på då så har vi större odds att få matchning. Så funkar det. Det är som i det verkliga livet. Ifall du duschar, då sänks dina odds för att få en dejt. De gör faktiskt det. Så nu tycker jag vi hoppar i vårt härliga bad. Full. Åh, vi har fått en match. Perfekt. Perfekt, vi har fått en match. Men först ska vi kanske äta lite grann också. Jag vill säga att vi äter lite cookies. Cookies. Så, nu är vi fullt i mat också. Perfekt. En till mätning måste fylla ut innan vi går på vår dejt. Och det är ju såklart det här hjärtat. Och då undrar ni, vad är det för någonting? Hur fyller man ut den? Det ska ni se. Om 3, 2, 1. Klubba! Jajamän! Man måste ibland gå på klubb för att tillbaka sitt livsenergi. Ser ni? Den går uppåt sakta. Let's go! Show me those moves! Oh! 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 Show me those moves! Oh, moonwalk! Jävlar, jävlar! Oh! Oh! Let's go! Oh my god! Ja då, nu kör vi! Jag älskar att klubba, älskar du också att klubba? Jajamän, nu har vi mycket på allvar mätare. Och det är dags att vi går på en dejt. Vi må vara korta, vi må vara en short king. Nu kör vi. Except. Lydia, how is your day going? Pretty good. I'm pleased to hear that. Nu ska vi se ifall hon vill träffas. You should have asked me how I was. Fuck. Okej, okay, jag kan fortfarande rädda det här. Ska jag säga fuck off, I can't deal with you. Eller I'm sad. I'm sad, I got a little excited. Vi säger bara, jag är så himla exalterad. Bra, hon vill träffas. Hon vill träffas. Tänk att hon vill träffa. Oh my god, oh my god, oh my god. Lydia, I'm coming! Där är hon. The love of my life. You came just in time. Did I make you wait too long? Ja, oh, vi kom båda två samtidigt. Nice. What shall we do first? Vad ska vi göra först då? Okej, en drink. Låt oss ta en drink. Det är bra. Mot baren! Jajamän, okej, mot baren. Vi är framme vid baren. Jag hoppar ut ur bilen i farten som den tuffing är. Slå dig ner, Lydia. Okej. What do you drink? What do you drink? Det som är. Så här, jag har råd med en öl. Så det får bli det. Så, en öl. Okej, okay. Your favorite animal. Hennes favoritdjur är hund. Låt oss bara föra en normal konversation. Okej, okay, nu ska vi gå till restaurang. Baren lyckas bra. Det finns dock ett problem. Jag har inga pengar kvar. Jag har inga pengar. 0 kronor, ser det 0. Så att, ja, men jag ska, vi får se om det går eller inte. Så, vad tycker du? Skulle du kunna låna mig lite pengar, Lydia? Lydia, skulle du kunna låna mig lite pengar? Bara lite grann, lite grann bara. Nej, du behöver inte svara, det är fint såklart. Det är såklart superfint att du strunt i att jag sa någonting. Hon ignorerar min förfrågan om pengar, vilket jag tar som att hon inte bryr sig. Låt oss äta. Let's go! Kipare! Ja, just det, Snoop Dogg! Tjena, Snoop Dogg! Jag är tillbaka igen! Vad ska vi order? Ja, jag beställer. Steak. Hamburger. Så här, jag köper stort. Oh my god, jag har inte råd med det här. Jag har inte råd med det här! Vad händer nu? Okej, se vad jag säger. I wish you would... Va? Va? Hon är inte glad över min beställning! Jag beställer hur mycket som helst! This, the order is legendary! You sound like a... Okay, jag måste försöka vara lite snällare. Oh, nej, jag är en vegetarian. Förlåt mig! Hon är en vegetarian, vad har jag gjort för någonting? Nej!
Min dejt misslyckades. Nej! Okej, okay. och nu måste jag betala också. Jag har inte råd. Pay. You don't have enough money. Det finns bara en sak att göra. Det är en stycken! Oh my god! Gud! Ah! Min hand! Och det är fortfarande 12 kvar! Alltså, Brick, jag vet inte hur länge jag... Seriöst, jag tror jag håller på med det här 10 minuter nu alltså. Yes! Oh my god! My god, det tog... Det där måste ha tagit typ 20 minuter. Hör du det? De höll mig fångna där inne i 20 minuter! Hallå? Varför springer du från mig för? Ja, oh, hon springer säkert därifrån också. Alltså, fan alltså, jag ska aldrig gå hit igen. Hör du det? Aldrig igen! Jag har 0 kronor just nu. Jag ska åka hem och sova. Och sen ska jag jobba. Jag ska bara jobba tills jag har hur mycket pengar som helst. Jag ska få så jävla mycket pengar nu att det inte är sant. Jag ska bli så rik och så cool nu att ingen... Det kommer vara omöjligt för mig att misslyckas. Sätt igång! Montagemusik! Låt oss arbeta. Tjena du Bob! Hur är din helg vart? Ah, svaret inte. Det gör ingenting. Sak samma. Let's go! Så, nu har jag tjänat på 250 kronor. Men det finns fler ställen att jobba på än bara det här construction-företaget. Jag ska kolla vad. Det finns även fishing. Så låt oss åka till lite fishing. Fan, kommer man till fiske... Hur tar man ner dit? Oh, här kanske. Jajamän. Det här är garanterat rätt väg. Sorry. Så, jag ska åka och fiska bara lite grann. Sorry. Nej. Det här kommer inte skrämma bort några fiskar. Nej, sorry. Tjena du! Jag tänkte fiska lite grann. Oh. Oh, ja. Det finns tre olika fishing rods. Det finns fishing rod, good fishing rod och improved fishing rod. Den har jag inte råd med. Så jag tar den här. Okej, okay, så kör vi den. Vad gör jag nu då? Okej, okay, nu ska jag fiska här. E-fishing. When you see this icon, you select... Okej, okay, F. Okej, okay, nu kör vi. E. Där fick vi en fisk. Nej, alltså det här när jag tänker dating simulator, då är det garanterat det här jag tänker på. Så här, you have to spend money to make money. Så nu ska jag fick ihop 300 kronor. Men nu ska jag använda de pengarna för att köpa ett ännu bättre fiskespö. Ska vi se hur mycket bättre det här fiskespöet är ifall det var värt. Ja. Aj, man ser på en gång skillnaden. Skulle säga att nu fångar jag fiskarna ungefär 20% snabbare. Med den här takten så kommer jag kunna samla hur mycket pengar som helst ifall jag spenderar skitmycket tid. Sådär, ungefär en halvtimme senare känns det som av jätteroligt gameplay så har jag fast samlat ihop $584. Och nu tycker jag att vi ska dra vidare till nästa jobb. För ja, det finns mer jobb. Nästa jobb vi ska testa är i detta jobbsimulator. Nej, jag menar dating simulator. Shipping jobb. Låt oss testa lite shipping. Ska vi se, okej, vad är det här för mig? Oh, vänta, vad är det här borta? Jag har kvar mitt fiskespö också. Okej, jag lägger fiskespöet här. Okej, nu måste ju alla minnas att fiskespöet är där. Okej, jag ska bara, vad är det här? Oh, det är en car dealership. Här kan jag köpa nya bitar ju. Åh, jävlar. 350 bara. För en spritt ny bit. Fan vad billigt. Åh, den var dyr. Tidkarisma. Åh, 3500 dollar. Jävlar, men jag får 20 karisma av den. Åh, alltså man kan ju drömma. Men det är bra att vara här inne liksom. Det är bra att spendera tid bland dyra saker liksom. För då vet jag vart jag ska ta mig någonstans. Okej, okay, nu ska jag gå till den här lilla shipping-jobbet. So paying... Åh, jävlar, okej, okay, vi betalar 100 kronor för vehicle deposit. You got to spend money to make money. You don't have enough energy. Oh my god. Okej, okay, jag måste gå hem och lägga mig. Okej, okay, I'm back baby. Jajamän, jag har sovit, jag har ätit, jag har duschat. Nu kan jag äntligen köra. Jag har 100 dollar. Get to... Okej, okay, här är... Okej, okay. Okej, okay, så jag ska alltså get to the cargo car. Deliver cargo, vart är det? Oh, jävla mycket. Det är mycket ställen som helst ju. Oh my god, det är många ställen som helst. Skojar de eller? Jag kör fel också, fan. Vad är det här för spel? Är det här dating simulator? Det där man gör är bara att tjäna pengar ju. Jag ska aldrig diska igen. Det känns typ som att det är mer värt att bara fiska. Att det här tar längre tid. Eller bara göra arbeten. Det här känns som att det tar jättemycket tid. Okej, okay, så.
Oh my god. Oh my god, det kommer ta hur lång tid som helst ju. Vad är det här? Och det är inte speciellt kul heller. Jag är tillbaka. Nu är ett uppdrag väl slutfört. Ut. Och så stackar jag bossen. Jajamän, jag har gjort allting. Det tog jättelång tid och det var jättetråkigt. Men nu gjorde det. Aldrig igen, jag kommer aldrig göra det igen. Hörru, aldrig igen. Jag slutar. I quit. You'll never see this body again. You're a bad boss and blah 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 blah. Någonting smart. Okej, okay, fuck. Okej, okay, det där sög. Det där sög så jävla hårt. Okej, okay, jag har testat alla sätt att tjäna pengar på just nu. By far är fiskningen det bästa. Det är det. Jag ska fiska så jävla hårt nu att ni inte kommer tro att det är sant. Ni kommer tänka, hur kan jag fiska så mycket? Men jag ska bara stå där. Mata. Nej, mitt fiskspö. Fuck, jag glömde mitt fiskspö. Det ligger där borta. Jag orkar inte. Jag köper ett nytt bara. You gotta spend money to make money, som jag säger. Okej, okay, där förlorar vi precis all progress. Men det är fine. Okej, okay, nu fiskar vi. $4,000! Okej, okay, fuck. Jesus Christ. Jävlar. Det är inte fy skam, tycker jag. Antingen så kan jag gå och köpa lite kläder och få mer karisma. Två, kan köpa en ny bil och få karisma. Tre, kan köpa ett nytt hus och få karisma. Eller fyra. Och det är... jag gamblar för pengarna. Jag har redan fuckat upp en gång med gambling. Men om jag lyckas gambla med de här pengarna nu, så kan jag få oändligt med pengar. Jag väljer att gambla! It's gambling time! Jajamän! Kör lite blackjack först då. 500. Kom igen. 19. Okej, okay, jag stannar. Stan. Kom igen. Åh, oh, jag vann! Jag vann! Okej, okay, nu har jag 4,000. Okej, okay, okay, det är bra. Åh! Oh! Okej, okay, 4,500. Ska jag satsa allt? Oh my god! Ifall jag vinner så får jag 9,000. Då har jag typ råd med allt. Oh my god. Oh my god. Okej, okay, vad tror vi? Higher, equal eller lower? Ifall equal så är det 5 gånger pengarna. Ingen trodde på mig. Jag var beredd på att det skulle bara köra om. Jag tänkte att det skulle vara ett skämt. Det skulle vara, oh, nej, jag bettade bort allting. Aha. Och sen skulle jag bara ladda om typ. Alltså så här från 22. Jag är hur rik som helst ju. Jag är hur rik som helst. Men ifall jag, vänta. Om jag kör igen, då kan jag få dubbelt så mycket. En gång till. Inte equal. Nej, inte igen. Higher. Då får jag 40,000. Yes! Yes! Jag är rik! Okej. Stopp! Fuck you! Jag är rik! 45,000! Vet du vad? Jag spottar på dig! Jag kommer aldrig använda dig igen! Jävlar! Ingenting kan stoppa mig längre. Det är sjukt! Hur går det? 3,500 kronor, det är ingenting! It's a done, let's get down to business. Åh! 27 i karisma! Yes! Yes! Jävlar, den är snabb! Okej. Fokus nu, Victor. Vet ni vad det är dags för nu? It's shopping time. Jävlar, gå snabbt! Ingenting kan stå med mig! Oj, sorry. Oh, well. Ni trodde inte på mig! Förra gången jag var här så hade jag inte råd att köpa ett enda plagg. Men titta på mig nu! Titta på mig! Ja, jag är söksamma. Titta på mig nu.
Här har vi mig, en liten fattig lapp. Klart ingen vill dejta den här jäken alltså. Han är ju kort du för fan. Jag ska väga upp för min korthet med dyra kläder. Först och främst en coat. Jajamän, titta. En svart coat. Barabim. Look at me now, jävlar. Okej, nästa pryl. Jävlar, 5000, 29 karisma. Glöm coaten, bye. Titta på mig nu, titta på mig nu. Hallå, hallå där. Bip, bip, bip. Jag kanske går och köpa lite mat. Och jag kanske köpa lite, det här kostar ingenting. Ge mig den. Jag är inte hungrig. Kondomer. Jag kan köpa hur många kondomer som helst. 30 kondomer har jag. 30 stycken. Jajamän, så säker är jag. Det är viktigt. Vi borde köpa furniture. Men innan jag gör det så är det faktiskt dags för mig att köpa ett nytt hus först ju. Såklart. Jag vet vilket hus. Jag var ju där under delivery-uppdraget. Jag tror aldrig det skulle bli sant. Nu är jag fortfarande kort, men jag är rik också. Här är det. Oh my god. Hur mycket kostar det? Ingenting! Min kostym kostar mer! 20. Jag får 20 till kristna här. Transport. Vänta, jag köpte. Här är min. Här är. Oh my god! Nu! Jävlar! Titta på det här huset! Titta, jag har kök! Toalett! Ett tomt rum! Vad är det här för någonting? Ett garage! Det kan se... jag kan se... Yes! Bara bing, bara boom! Jag har 760 karisma. Jag har 30 kondomer. Hur ser det här på en våran... Det är så vackert! Jag älskar färgen vit! Det gör så att rummen ser större ut! Nu ska jag tala med saker. Min madrass! Här såg jag. Min tavla! Ovanför sängen. Soffa! Och sen till slut, fåtöljen. Min vackra fåtöljen jag sitter och läser med på. Jävlar. Okej, jag har nytt hus. Jag har nya kläder. Jag har ny bil. Min karisma har gått från 7 till 81. Det är dags att gå på en dejt. Det spelet går ut på. Men innan jag går på dejten måste jag först göra en sak. Nattklubb! Det är först på dansgolvet. Jag finns. Överallt är det som en dimma, men här ser jag klart. Eld! Alla mina mätare är fulla. Jag har dansat nog. Jag har fått tillräckligt mycket nattklubb i mitt blod. Nu lämnar jag. Ny dag! Det är dags för oss att gå tillbaka till Findrappen. Att köra det som spel faktiskt är till för att köra. Först och främst ska jag köpa till alla tillägg till appen. Personality. See the personality of the person. Absolut. Se vilka hobbies den jag matchar har. Jag ser vilka hobbies den som jag matchar inte gillar. Och jag ska se vad den som jag matchar med har för matpreferenser. Och så kanske jag köpa boost också. Jag ska inte. Hallå! Jag är för 81 karisma. Hur kan ingen matcha med mig? Är det ingen som har sett min coola kostym eller? Ja, då tar jag väl bilen där ute och åker lite grann då. Ja, jag och vägarna. Jag får en match! Oh my god! Okej, jag får en match. First check it in nu. Jag har fått match. Okej. Nu ser jag någonting här. Ayla. Animal lover. Hon gillar sport. Hon gillar inte dans. Hon är rik. Och hon är vegetarian. Okej, nu får jag inte fucka upp det här. Okej, klarar av det här. Jag måste först se att hon kan matte. 2 gånger 2, 4. Bra, congratulations. Jag har lagt mitt typ kostym, väldigt smart. Hon ska ställa mig en fråga. När kan jag? LNX. Enkel penkel. Okej, vi ska träffas. Nu är det dags, upp till bevis. The last boss, the final battle. Nu ska vi se ifall alla mina pengar, all min karisma hjälper. Okej, det här är min sista chans. Jag vet exakt hur det ska vara. Hon är vegetarian, hon gillar sport. Hon gillar inte dansa. Och hon är rik. Och jag är också rik nu. Okej, där är hon. Här är hon. Nu kör vi. Hello. Okej. Kom, fokus nu. Where do you want to go? Hon vill gå till baren. Och det är en excellent idé. Kom, sätt dig i min sportbil. Det här är också första gången jag går på en dejt där jag har råd. Hon är vegetarian, det får jag inte glömma. Men kör snabbt så hon blir imponerad av mig. Kör snabbt. Nej. Sorry. Sätt oss här. Okej. What do you drink? Det som är. Låt oss beställa dyrt. Champagne. 2 flaskor champagne, tack. Okej, hon är intresserad av sport, det vet jag. Så jag ska klicka sport här. Okej, nu pratar vi sport. Vi pratar om sport, det här är bra. Hon gillar sport. Jag gillar också sport. Vi bondar över tennisen. Okej, nu föreslår jag
att vi ska gå på middag. Recit. Inga problem, jag kan betala. Nemas problemas, nu låt oss gå till restaurangen. Och vi minns ju vad som hände på restaurangen förra gången. Men nu har jag lite mer pengar i fickan alltså. Okej, här är restaurangen. Akta vart du går! Kan ju för fan inte gå rakt i min sportbil! Åh jävlar, hon flyger. Hon flyger. Oh my god, det är officiellt en bug. Det är officiellt bug. Titta, ser du Ayla? Det är bug. Det är officiellt bug. Shit alltså. Nu ska jag inte beställa något kött. Well, well, well. Snoop Dogg, titta på mig nu! Nu har även jag finklädd. Okej, okay. Call waiter. Ska låta henne beställa. Är det bra? Good thing I place order. Okay, nu ska jag se ifall hon gillar min bil. Gillar du min bil? Did you like the car? Well, don't let me think. It's a normal car! No! Det är fan den dyraste bilen! Ja, det luktar bra. Ska jag vara lite furtig nu, because of my smell. Det luktar gott för att det är på grund av... nu kan jag säga här. Kom igen nu. Jag vet inte, nu känns det som det går sämre. Okej, hon vill shoppa. It's okay for me. Yes! Ser du, den här gången kunde jag betala, okej? Okay. Middagen gick bra, vi pratade lite om min bil. Hon tyckte att den var helt okej. Okay. Let's go, do some shopping. Kom, låt oss shoppa. Åh, jävlar, hon var kutig. Går det bra? Går det bra? It was nice shopping. You pay for what I bought, right? I haven't bought much. Jajamän, såklart jag betalar. Jag har hur mycket pengar som helst. Okej, nu har vi varit på baren, vi har varit på restaurang. Ja, vi har shoppat. Okej, och nu är det dags för oss att gå hem till mig. Det är dags att gå hem till mig. Vi har haft så mycket gemensamt. Jag tror att det här kan vara Gulkens love of his life. Kom igen nu. Vi måste skynda oss hem. Gulken kan inte bära sig. Nej! Oj! Så, en liten bilkrasch har jag inget dött av. Ut bilen. Vart tog jag vägen? Vart är jag? Let's continue. Are you sleeping in this? Nej! Nej! Åh! Oh! Vad är det som händer? Vad är det som händer? Gulken och Ilse har spenderat en natt tillsammans. Det var en romantisk natt, precis som i romantiska filmer. Det var vackert. Men tyvärr, när Gulken vaknade upp här på golvet, så var hon tyvärr borta. Ilse! Ilse! Var är du? Du är Ilse! Varför? Det kan inte vara sant. Nej! Det här gjorde tyvärr. Så att Gulken blev galen av sorg. Han hade gjort allting rätt. Han trodde Ilse var the love of his life, men hon lämnade honom. Ilse var inte ute efter Gulken. Hon var bara ute efter Gulkens kropp. Han hade alltid fördömt att han var en så kallad short king, men nu visade det sig att alla ville ha honom på grund av just att han var så kort och så rik. På grund av detta blev han galen. Och vad gör man när man blir galen? Jo, man shoppar loss. Det man speciellt shoppar är ju då såklart furniture. Nej. Han köpte allt. Gulken, det räcker! Gulken, du är bra nog! Nej, jag kommer aldrig vara bra nog. Ifall de inte vill ha mig för mitt hjärta, så ska de få mig för min ägodelar. Och till slut var alla hans pengar borta. Han var återigen fattig. Okej, nu ska vi se här. Nu har jag köpt upp alla Gulkens pengar här. Oh my god. Oh my god. Ja, här har ni det då. Så här blir det när man har oändligt med pengar, men ingen att dela det med. Hoppas ni gillar den här videon. Gulken ska börja inreda sitt hem nu. Han kommer vara olycklig för all framtid tyvärr. Det gick inte. Han misslyckades med fina kärleken. Men tack så jättemycket för att ni kollat. Klicka like ifall ni gillar videon. Och glöm inte att prenumerera på den här kanalen ifall ni vill se i framtida spel vi kör. Vem vet, vi kanske kör det här spelet igen någon gång i framtiden ifall det kommer någon uppdatering. Tack så mycket och hej då!